krafsade på dörren. Det var min lilla hund som ville ligga i min säng en liten, liten stund. Vem jamade på trappan? Det var min lilla katt som inte gärna ville bli en ensam katt i natt. Vem kacklade vid knuten? Det var min lilla tupp. Han var så rädd för räv och hök. Jag måste låsa upp. Nu ligger vi och pratar tillsammans i min bädd.